och välkomna till en ny vlogg. Idag så kommer jag... Här sitter mamma också. Och där sitter Barbie. Hej! Hej! Okej, okay, ja. Och idag så kommer jag spela in den allra sista flyttvloggen för den här flytten. Nu var det ju för sig typ 4 månader sedan vi flyttade. Men jag har ju haft den här flyttvloggserien och liksom tagit med er på alla steg som vi har gjort under den här flytten. Och idag så ska vi göra det sista steget som är liksom något stort för att inreda här i lägenheten. Och sen efter det så kommer det nog bara bli så småfix. Så att idag blir det flyttvlogg och gången efter som har med lägenheten att göra, det blir nog en apartment tour. Men idag så ska vi göra the final fix och vi ska sätta upp tavlor. Så att jag har beställt massa tavlor, jag tror jag har beställt 6 eller 7 tavlor som vi ska sätta upp här i lägenheten. Och det är också därför mamma är här idag. För att vi har betongväggar, som ni, om ni hör. Så de här stenhårda, vilket betyder att då måste man borra med en sån här betongborr. Och ja, så ska man mäta och sånt där. Och Jesper jobbar hela tiden, så he can't help me. Så mamma, hon ska vara här och hjälpa till. Ja, men vadå, vi brudar kan väl borra i betongvägg? Ja, man kan sätta upp tavlor själv som tjej. Ja, herregud, det här fixar vi utan och killar. Ja. Och det blir en utmaning, för det är lite knepigt mönster. Du ska ju sätta upp det med en viss design, så att det är lite sådär. Ja. Alltså jag har planerat det här i minsta detalj, och det kommer bli fett coolt. Så att här så ska vi typ ha 5 tavlor, och sen så ska vi ha också tavla i hallen. Och ja, ni kommer ju se helt enkelt när vi kör. Nu ska vi bara helt enkelt unboxa de här, för att jag har tavlorna, jag har beställt dem för ganska länge sedan, men jag har inte satt upp dem. Men här står de. Så att här i har jag värsta paketet med tavlor. Så att vi börjar med att liksom unboxa. Alltså att vi öppnar och kollar på det. Och sätter i det i ramarna. Och sen kan vi gå in på det här svåra med mönstret och borra i betong och allt det där lite jobbigare. Oj. Ser ni vilket stort paket jag har? Och det här paketet är från Desenio. Och den här videon är faktiskt i samarbete med just Desenio. För att de har riktigt nice tavlor. Och men vet ni, jag är jättenyfiken. Eller jag vet ju hur det ser ut, men ändå inte. För jag har ju bara sett på datorn. Det här blir kul. Nej. Oh. Oj. Oj. Oj, oj, oj. Okej, här är följesedeln. Oh my god. Du vet ju inte vad jag har beställt. Nej. Det är jättespännande. Varför tror jag sitter och glor så här? Vad tavlor? Ja, för att jag tänkte ha blått tema. Jaha, det visste inte jag. Oj, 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 oj. Den där var vacker. Hur, den där kommer till mormor. Oh, jag älskar den som kommer från Nordnorge. Schysst. Ja, den var jättefin. Du, vad ska vi lägga dem? Men vi sätter dem väl i rummen på en gång. Ja, okej, ska vi ta en i taget då? Ja, vi börjar med den här. Ja, vi börjar med den, och så att vi inte liksom... Bara dra kniven då så vi kan öppna. Första tavlan jag har beställt, jag tycker den är fett cool. Egentligen ville jag ha en större, men det fanns inte så många storlekar. Men den här är riktigt nice, eller hur? Ja, den var mycket större i verkligheten än vad jag trodde. Och så shit, det kommer bli en jättestor tavelvägg. Mm. Vi gör så att mamma får sätta in i ramarna och så tar jag upp resten av tavlorna. Eller posterna kanske man säger. Nästa blåa tavla ser ut så här, och den är typ stor. Och det här är ändå inte den största vi ska ha. Kolla mamma. Wow! Vad är det snygg? Ja, den är jättefin, enkel. Sen så har vi den här som är nästa blåa stänk. Den här tycker jag är fett cool. Vad tycker du? Jättefin. Jag tycker den är jättesnygg. Och sista blå är den här megastora. På typ hav. Titta vad fin. Det här kommer bli skitsnyggt, och som sagt, alla de här, jag kommer länka alla olika posters i min beskrivning sen, så att ni också kan hitta dem. Och sen så har vi en till tavla, och den ska vi ha i hallen, och då har jag tagit ett isberg eller fjäll med snö på. Och den ser ut så här.
Är det samma fjällkatt? Nej, det är ett annat. Jaha, vad läcker den var. Så ser det ut. Cool, right? Nu ska vi sätta i de här i ramarna, så stay put. Så ses vi när vi har fått in dem i ramarna. Sen är det bara att börja spika. Yeah! Har vi satt alla tavlorna i sina ramar. Och det som var lite kul, eller kul och kul liksom, men det var att, för att när jag liksom har suttit och beställt dem, då har ju jag liksom tryckt i vilken storlek och sånt jag vill ha. Men sen nu när jag fick hem dem så bara såg jag hur enorma de är. Alltså den här, när jag beställde den, jag bara den här är liten. Och ni ser, den är ju som hela min överkropp. Och jag bara, det är en liten tavla men den är fett stor. Men det var ju bara snyggt. Eller alltså, jag har ju mätt på väggen så att det blir rätt. Men hur som helst, jag skulle visa er var att när man är inne på Desenios hemsida, jag hoppas man ser i den här kameran, så finns det så här, om man trycker på inspiration så kan man ta tips till tavla och vägg, och det gjorde jag. Så kan man se så här massa olika tips så här, hur andra har gjort typ. Men den här bilden, det var den som jag tog liksom som inspiration. Så att jag tänkte att jag skulle sätta upp mina tavlor som de här. Och då gjorde jag en smart liten grej. För att då sparade jag ner den bilden så som jag ville liksom att tavlorna skulle sitta. Och för att veta liksom hur tavlorna skulle passa upp, då gjorde jag en egen bild. Så att då gick jag in i Photoshop liksom och gjorde det här. Men på Photoshop då tog jag den bilden de hade och så sparade jag ner alla poster, så satte jag ihop en egen bild liksom hur de skulle sitta ihop. Och då klistrade jag ihop så här. Så att det är ju samma som de hade, men så satte jag in de tavlorna så som jag ville att det skulle se ut. Och nu har jag dem här. Så att nu har jag alla. Och den här jättenorma, det där är min favorit. Det är därför den fick bli så stor. Ska vi testa och sätta dem i soffan och se hur det blir? Ja. Så det var bara ett tips i alla fall. Att Desenio hade så på sin hemsida så att man kunde liksom få tips på hur man kan sätta ihop så att det blir en snygg tavelvägg. Och sen så kan man ju klistra och klippa som jag gjorde för att få ihop bilderna. Så jag utgår från soffan, alltså hur bred soffan är. Så att det är... Nu är du i vägen, lilla hund. Men kliv ner på golvet då. Nej, hon kan... Det går bra, vi kan dela. Finns det hjärterum, finns det stjärterum? Är du 26 och en halv? Ja, inte riktigt. Mm. Så att nu är det 26 och en halv... På den sidan? På den sidan. Och 26 och en halv på den här sidan. Så då blir det liksom... Soffan är vår ram, eller vad man ska säga. Och så mäter vi hur långt det är här emellan. 16,5 cm emellan dem. Och då delar vi 16,5 på 1, 2, 3. Och det blir 5,5. Ta miniräkna. 5,6 tror jag. Du får exakt. Jo, 5,6 emellan. 5,6. Alltså man behöver ju inte vara millimeter rätt. Alltså det kan ju vara 5,5 eller 5,7, det är det spelar roll. Ja, men det är det. Ja, men halleluja moment, Ellen. Ja, okej, okay, men filma, eller kollar vi hur det ser ut om de är lagom. There we have it. Nej, men på riktigt. Då, men vi väntar med den här. Vi börjar med att sätta upp tavlan i hallen då. Vi övar på den. Ja, för att den känns liksom, det ska inte vara något särskilt. Och det är bara en tavla så det är mycket lättare. Och den vi ska ha i hallen är isberget. Okej, okay, vi övar på den. Go. Isberget tänkte jag skulle vara här. Här över. Hur högt upp ska man den då? Och då är det liksom mitt över den. Så kanske. Och hur högt är det? Är det snyggt eller? Ja, 12 cm kanske. Ja, vi kan ju mäta. Ja. Ja, då gör vi det då. Nu mäter. Så!
Exakt, nej. Mm. Nu ska vi bara fixa blockljus till den här. Och sen så, för att vi ska ha blockljus här. Ah. Det är finare. Tjusigt. Mm. Det är första tavlan. Nu tar vi lunchpaus. Så där, nu har vi satt upp första tavlan och jag är lite oklar på om jag kanske egentligen vill ha en lite högre uppsåg när den väl är på plats. Men vi får se. Nu tog vi i alla fall en matpaus. Så att mamma har gjort mat som hon tog med sig hemifrån och det är det är en tomatröra med mycket grönsaksbouillon och blandade bönor. Mm, gott. Sambalolek. Ja. Ah. Det är faktiskt jättegott. Sambalolek, mycket sambalolek. Mm. Njam, njam, njam. Njam, njam. Sådär, nu är maten i magen. Och nu är det här som står på next tur. Så att innan vi börjar sätta upp de här, det är de jag är mest taggad på för jag tycker de är så jäkla snygga, så måste vi gå med det här till soprummet för att det går inte så här. Det dammar så jäkligt när man borrar i betong, så tänkte jag att jag skulle lägga ett lakan över soffan så att inte soffan blir liksom helt äcklig. Resultatet i vardagsrummet. Alltså jag tycker det blev jättefint. Så att nu är vårt svartvit gråa vardagsrum helt enkelt med blått. Och jag tycker det blev jättebra. Det här tog 4 timmar att göra. Alltså det tog jättelång tid. Och då säger jag, alltså det var för att man skulle mäta för att det skulle bli rätt mellanrum på allting och man skulle sitta lika i rätt höjd och allting för att det skulle bli det här mönstret. Så att göra mönster med tavlorna som var så lite huller om buller som vårat är, det var faktiskt inte helt enkelt. Men det var helt klart värt det i slutändan och jag hade inte kunnat gjort det utan mamma och jag kunde definitivt inte gjort det med Jesper för jag och Jesper hade börjat bråka, garanti. För det här var inte enkelt. Men nu, jag är jättenöjd och Jesper kommer nog bli jätteglad när han kommer hem och ser hur snyggt det har blivit här, för att han vet ju som sagt inte om att jag gör det här idag. Så det är skitbra! Och även tavlan i hallen. Men ja, jag är nöjd. Och den här videon är som sagt i samarbete med Desenio. Och med koden LN25 så får ni 25% rabatt på alla posters från idag den 31 januari till den 2 februari. Så att om ni vill ta del av den här rabattkoden då måste ni vara lite snabba för ni har bara 3 dagar på er. Men det ser ni ju ha jättebra priser. Ja, yeah, jag är jättenöjd för att vårt liksom hem har varit så himla grått, svart och vitt för allting vi har är ju det. Och med det här blåa så vart det liksom lite färg på det hela så det känns väldigt hemtrevligt. Och det är typ så här pricken över i vår lägenhet. Sen så kommer vi självklart fixa lite mer så här små fix kanske. Men det här blir liksom sista riktiga flyttvloggen. Och om ni vill så gör jag jättegärna en apartment tour. När vi liksom, ja, när vi liksom känner att vi börjar bli helt klara. Vi kanske ska jobba ett överkast och sånt där också. Så om ni vill ha en apartment tour, klicka gärna på tummen upp och kanske lämna en kommentar.
Och det här var allt för mig. Men häng kvar för att jag ska lägga in lite snygga bilder på hur det blev så här efterbilder också. Nu när jag sagt hej då till er. Men jag hoppas ni tyckte den här videon var bra. Lämna gärna en tummen upp och kanske prenumerera på min kanal. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Så till next time. Ha det bäst. Hej då!